Robinson Simon, känns det bekant att höra det så än, eller? Ja, jag har hört det lite, men det är ju mer och mer nu. Speciellt den här veckan så hörs mer. Så såg jag i tidningen igår, i någon fredagstidning och sånt där, så var det Robinson Hunken Simon. Så det var väldigt roligt. Men det börjar dyka upp mer och mer. Du, nu har vi tittat på första avsnittet här på TV. Hur känns det att se sig på TV sådär? Nej, jag visste inte att det skulle vara så coolt som det var. Det var ju riktigt fräckt, om vi klippte ihop allt riktigt bra. Robinson Angelica. Ja. Du, hur kändes det att se sig själv för första gången här på TV-skärmarna? Det första jag tänkte var, pratar jag så där fult? Fy fan! Men du är ju skåning. Jag vet, jag är ju det. Men jag tyckte alltså, det var ändå charmigt. Jag sticker ut från mängden. Alla andra pratar ju typ nästan eller uppifrån. Jag är ju längst ner. Så att jag kommer nog få en del kommentarer om mina kommentarer. Så, ja. Men du, det här att se sig själv kanske gå omkring i bikini väldigt mycket framför kameran, är det en jobbig grej eller? Absolut inte, jag tänkte verkligen, jag la på mig 5 kilo innan jag åkte, för jag tänkte det är bäst, jag måste ha lite underhudsfett. Men när jag kom dit så jag bara, men det var, alltså när jag såg mig själv, jag bara, fan jag är ju smal. Alltså jag menar, oj, jag trodde, jag tänkte när jag åkte dit, jag bara, fan jag ser ut som ett jävla svull, hur fan ska jag klara detta, så här. Sen så jag kollade på mig, jag bara, nej men jag är ju fan hot, alltså jag är ju hot mamma, nej men alltså. Skulle du tacka jag om slitsring där? Nej, jag vet inte, men det beror på vad de vill ha för bilder. Det är inte så att jag ska komma och ta mig, men alltså, absolut, jag hade nog tackat ja, för jag tyckte det var kul. Det här lilla vi har sett nu bara första avsnittet, känner du dig rättvist framställd? Ja, jo, men det tycker jag än så länge, absolut. Jag och Jimmy startade ju pack där och det är liksom inget. Jag tycker ändå att alla framställs ganska bra som personlighet, alltså så som de är. Ja. Det tycker jag. Men du är ju modell. Mm. Är det liksom ett bra sätt där att visa upp sig som en slags levande portfolio och gå runt på stranden i bara badbyxor? Alltså grejen är, för att jag sökte Robinson också, så är det ju för att jag vill ju nå något annat. Jag kör ju lastbil och är modell idag. Och grejen är att jag jobbar ju hellre som modell, för det är ju mer det jag vill jobba med än helst TV, liksom programledare och sånt där. Men jag hoppas ju att det kan öppna vissa dörrar, att modell kanske sätter det igång lite mer då, att man får mer jobb. Så det är absolut. Vad var det konstigaste du stoppade i dig då? En rå snigel stoppade jag i mig faktiskt. Hur smakade den? Gott faktiskt, det smakade lite kött. Så att jag tyckte men det var gott. Kokosen, alltså nu när jag ser kokos men jag nästan illa. Och när jag sås äter det så kände jag bara att kräkreflexerna satt igång. Så att det var gott. När man har sett på Robinson tidigare så har det ju varit lite romanser ibland. Börjar kuckeluras lite grann i djungeln kanske. Hur var det med den saken det här året? Ja, det var en del grejer där som hettade till, men jag tror inte att man kan säga så mycket mer, men det är upp till er att se. Är du själv inblandad i något? Det vet man inte. Angelica verkar vara en trevlig tjej annars. Ja, hon är väldigt trevlig. Vi har kommit bra överens. Mm. Såg så fina ut, ni satt väldigt tätt här under visningen, noterar jag. Ja, vi tycker om varandra. Det gör vi. Denna säsongen tycker jag ändå det har varit relativt lugnt. Klart det händer, det kanske finns någonting som lurar här bak, men det är ingenting jag vill kommentera just för tillfället. Så att, får ni se om det blir något. Men du, Simon pratade om innan här, han verkar väldigt trevlig. Mm, han är jättesnäll, han är god och luktar gott. Du har varit så nära alltså? Ja, det har jag. Du, eftersom du vill bli programledare så får du liksom ge här in i kameran nu då en presentation och säga varför man ska titta på Robinson imorgon på premiären. Ja, mitt namn är då Simon Stålros och jag tycker absolut att ni ska se på Robinson imorgon, för att vem vill inte till exempel se mig i bar överkropp? Finns ju diverse snygga tjejer, mycket intriger och mycket spänning, så absolut se Robinson, Karibien.